Hej. Jag har lite jobbigt just nu med lite olika saker. Jag har ju precis blivit frisk, eller om man ska säga. Jag mår fortfarande dåligt, men nu är det inte magen utan det är liksom min kropp, den orkar inte med vad jag håller på med. Jag var på träningen igår. Jag körde uppvärmning, typ, ja. Och den höll på en timme. Sen efter det så klarade inte min kropp av det längre. Jag kan inte koncentrera mig på lektioner. Jag kan inte koncentrera mig när personen pratar. Jag vet inte vad det är. Jag har haft problem med det här förut. Hjärnet. Och jag tror det är samma nu. Så jag får be mamma skicka ner lite. Så jag kan klara av att leva. Nej, men det är jättejobbigt. Speciellt nu, det är jättesvårt att prata. Nej, men det är som, man orkar inte göra någonting. Man blir liksom, man har ingen kraft i någonting. Det enda man vill göra det är att ligga i sängen. Men ja, just det. Sen så kan jag inte sova på nätterna. Jag vet inte varför. Den senaste veckan har varit så att jag inte kan sova. Jag har ingen aning om varför. Jag ligger typ i sängen och tänker, varför kan jag inte sova? Men jag gissar väl att det är därför. Därför jag inte kan sova, för att jag ligger och tänker på det. Nej, men jag vet inte varför, men det är jättejobbigt i alla fall. Typ igår efter träningen, jag kom hem klockan 12. Sen så gick jag och kollade lite på datorn. Sen så gick jag och la mig typ 12:30. Okej, kanske 1 i alla fall. Och då sov jag till klockan 3. Sen vaknade jag och så var jag vaken till klockan 7. Och så skulle jag precis till skolan då. Och då var man inte såhär jättepigg. Och jag har inte sovit något nu heller. Eller jag har försökt nu. Men jag sitter ju här, så det har inte funkat så bra. Ja. Det är väl det. Att det inte går så bra. Nej, men jag i alla fall. Ja, vad har jag i alla fall? Ingenting. Jävligt jobbigt. Inte kunna koncentrera sig eller kunna förstå vad folk säger. Det är som hjärnan inte eller mer. Alltså det känns som man är här, men man ändå inte är här. Förstår ni? Kanske jättedåligt förklarat, men det är så som det känns. Liksom som att det är en dröm. Ja. Ni kanske ser mig på mina ögon att det ser inte riktigt bra ut. Men ja, det får ni ta. Sen så, ja. Skolan idag var väl ändå helt ok. Jag ska ut ikväll med några kompisar från min nya skola då. Ska se på Spanien-Skottland-matchen på någon bar eller någonting. För jag kan inte åka på den här matchen. Så jävla förbannad. Jag vill se den här matchen. Men det kommer komma fler möjligheter. Fast inte här i Alicante, men vi kommer åka någon annanstans för att se. Så. Inga sura miner. Nej, men det är jävligt synd. Men vi kommer nog träffa sjukt roligt folk ikväll. I alla fall. Så vi får se. Ja. Det går i alla fall bättre i skolan nu. Jag har så här kompisar. Jag har så här kompisar. Nej, men det går bättre. Eller jag förstår inte lika mycket, men i alla fall. Och ja. På fredag har jag prov. Känns jättebra. Imorgon har jag ingen skola. Känns ännu bättre. För det är typ en jävla Jesus Kristus. Nej, men jag vet inte vad det var. Men det var något heligt och ljuvligt. Nej, jag kommer inte ihåg vad det var. Och i alla fall, det är någon lov då. I alla fall. Så var det med det. Ja. Ni får ha det så bra. Imorgon ska jag äta pall. Det ska bli sjukt jävla gott. Fy fan vad jag har längtat. Tack mina älskade föräldrar som har skickat ner det. Och för övrigt, ja, det var inget mer. Så ni får ha det bra. Så hörs vi. Kanske idag eller imorgon. Eller om en vecka.